Upiv nomor sugu hui, sidor nai an triangle utior oxo sidor nai tre ulika kvadrater. Se figure surer, vi sat vinklar x, y plus z, lika med 360. Okej. Okay. Kvadrater, det betyder den här är 90. Den där är 90 också. Så om jag kallar den här för y. Den här med v. Den här med dubbel v. Så vet jag att u plus v plus w är lika med 180 grader. Och jag skriver här vinkelsumma. Av triangel. Så. Helvarv nu då. Om vi tittar på, vi börjar med u då. U plus x plus 90 grader plus 90 grader är lika med 360 grader. Ser ni det? Här, den här. Ett helt varv. Så har vi y plus x är lika med. Om vi subtraherar båda leden med 180 grader. 180 grader. Är lika med 180 grader. Eller y är lika med 180 grader minus x. Då har vi första som vi kan använda. Andra. Då har vi den här nu då. V. V plus y plus 90 plus 90. Jag skriver 100 grader där den där. Är lika med 360. Så har jag v plus y är lika med 180 grader. Om vi subtraherar båda led med 180. Subtraherar med y. Subtraherar med y. Så har vi v är lika med 180 grader minus y. Tar vi tredje. Den här. Det är exakt samma. Så har vi w. Jag skriver ruta där. W. Plus z plus 180 grader är lika med 360. Om vi gör allting som det ska så har vi w plus z är lika med 180 grader. Så har vi w är lika med 180 grader minus z. Nu ska vi sätta in värde på u plus v plus w. Så har vi u plus v plus w är lika med 180 grader. U är 180 grader minus x. V är 180 grader minus y. Och w är 180 grader minus z är lika med 180 grader. Så om den här då, den och den, alltså så drar båda led med 180. Minus 180 grader. Så har vi 360 grader minus x. Den här plus den där är 360 minus x minus y. Minus z är lika med 0. Adderar vi båda led med x och med y med z. Så har vi x plus y plus z. Den här är 0, 0, 0. Då har vi x plus y. Plus z är lika med 360 grader. Vilket skulle bevisa.